som matas in, det vill säga indata, går via en ledning som är fast uppkopplad till bankens centrala datoranläggning. Den kan till exempel se ut så här. Via olika enheter förs informationen in för bearbetning i den centrala processenheten. Och den inryms här i två stora plåtskåp. Själva processorn och de integrerade kretsarna, de syns inte för alla kylanordningar som tar upp en stor del av utrymmet. Men allt sker inte här. Mycket information lagras och hämtas i de stora sekundärminnena som är kopplade till centralenheten och som står inbyggda i rader av skivminnen. Vart och ett av de här skåpen rymmer en informationsmängd som motsvarar 150 000 A4-sidor. Varje skivminne har en bunt hårda skivor som snurrar med 3-4 000 varv i minuten. Och informationen hanteras via läs- och skrivhuvudet som rör sig över skivan.